Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Ja, glad att vi vann. Ja visst, första bortaseger här säsongen, så det var stort och, men du aldrig vet hur du vinner eller förlorar. Idag vi var jätteeffektiva, Anders var kanon bra i målet, annars det var jämmatsen och alla vet när du gör mål du får energi. Och nu hände det så att vi hade den där lyckan eller Anders kanonprestation för vårt sidan. Så många gånger om målvakten spelar så där bra när hemmalaget hade de lägena att göra mål. Så sen kommer vi och gjorde mål så. Ja visst, du måste vara riktigt nöjd att du gör fem mål och släpper in bara en, men samtidigt vi förstår lite bakom resultaten att du aldrig så bra de säger och aldrig så dålig så de säger. Att en vecka sen hade vi varit katastrof och nu har vi vunnit tre, så små marginalerna och bara tacksamhet idag och fortsätta löna. Nej, men jag tycker att vi kommer ut ganska dåligt i den här matchen och inte riktigt får någon skjuts i vårat spel som vi vill. Lite att vi fastnar i mittzon och inte hittar tajmingen i våra nedlägg, utan där får Brynäs vända ut lite för lätt på oss. Jag tycker vi bygger liksom ingen energi i första perioden. Jag tycker vår bästa period är i andra perioden, och lite som Micke inne på att vi har några riktigt bra lägen nära Lindbäck i mål. Han gör någon riktigt kanonräddning faktiskt när man ser reprisen. Där har ju vi läge att få 2-1 och då kan matchen liksom väga över till våran fördel. Sen när de gör 2-1 får de ju en ganska behaglig resa, och jag tycker vi hjälper dem lite med dålig disciplin. Vi drar på oss utvisningar på helt fel sätt. Tycker det är tre av de utvisningarna som är dålig disciplin. Och därifrån så, ja, men vi varken orkar eller kan ta oss in i matchen när det står 4-1 inför tredje. Så att vi har våran chans i matchen. Det är andra perioden tycker jag. Där behöver vi göra ett mål på de chanserna. Men sen så spelar ju vi Brynäs lite i händerna. Vill ändå plussa lite för Marcus Hardegård, hans första mål här i Örebro-tröjan. Tycker det var roligt. Synd att det blev en förlustmatch.